Jaktstugan podcast presenteras av jaktvildmark.se, Latitude 65 och iCross. Välkomna, välkomna. Welcome, welcome. Välkommen. Du ska dra ner hela vägen till Jaktstugan podcast. Det är vi det. Avsnitt 13. Skål. Skål. Ja. Vad kul att se er. Samma. Framförallt dig, Vickan. Asså. Du var ju ett tag sedan du var här. Var inte det? Jag var här förra veckan, men om det är länge sedan så... Var det fan? Var, är det verkligen vet inte hur ofta tycker att vi ska ses. Ofta? Ja. Ja, okej, okay, jag fattar. Jag var här förra veckan. Mm. Ja, får spola tillbaka och kolla. Ja, ja, okej. Okay. Där ser man. Mm. Vi har ju en gäst idag. Det har vi. Mattias Olsson. Ifrån Taxinge. Taxingeskogarna. Ja, du får ha din mic lite närmare. Ja. Så. Så ja, nu hör vi dig tror jag. Hur gick det att köra hit? Jag tycker det gick bra, men ja. Man är inte så van med Stockholm. Och nu fick jag passera hela Stockholm. Mm. Så jag var ju en timme tidig. Ja, precis. Ja, exakt. Jag har hört om trafiken. Så det är... Jag sa ju till dig så här, du kan vara där runt 7. Så 5:05 ringde du mig. Och bara, du, jag står vid någon bom här nu. Bara, jaha, ska du åka hemifrån nu? Eller, då vet inte jag vad det är för bom. Det finns ingen bom där, nej, säger precis. Då tänker man, nu är jag fel. Mm. Nej, men det gick ju bra. Vi sitter ju här och dricker Latitude allihopa. Ja. Såg ni vilken smak det blev? Yes. Vad blev det då? Det blev en persika mango. Mm. Vad skulle den heta då? Såg ni det? Var ni så uppmärksamma? Vänta, ja det var jag. Landskap va? Landskap. Landskap. Ja. Landskap. Ja. Den ska vi smaka nästa vecka. Så spännande. Mm. Fan vad du har koll. Ja, är man hooked så är man. Mm. Ja. Ja. De är goda. Ja, de är det. Du, för när, alltså det här med Latitude och Mattias... Så tror jag att den som konsumerade mest Latitude på mässan Skokloster, han sitter här bredvid mig liksom. Det var ju helt sjukt. Jag tänkte så här, kan man dricka så här mycket Latitude? Ja, men jag blev lite orolig nästan. Nej, nej det behöver inte. Jag fick lite hjärtklapp. Ja. Skaka lite bra så här i händerna. Ja. Men du vet, när man får det är då man dricker en till. Mm. Precis. Få tid för det. Nu har vi spett in 10 minuter. Nu jävlar. Ja, så nu kan vi mjuta våra mickar. Nu ska Vickan berätta om lördagen. Yes. Nej, men så jävla fantastiskt är det inte. Det låter nej, som okay. Att det... Nej, men det lossnade ju på Mälby i alla fall. Är det så? Ja, och det var jävligt roligt kan jag säga. Kul. Nu har ju vi de för inledande 3 jakterna så har ju vi bara släppt en hund. Mm. Vi har ju inte en jättestor mark, den är ganska liten. Men... Helgen till ära då hade jaktledaren fått loss 3 hundar. Och det var nog framgångsreceptet för våran lilla mark. Har du jagat något då? Ja, det har jag. Även om det kanske inte låter som det så har jag faktiskt det. Jag fick en hel dag. Ja. Ja. Och då var det ju drevjakt då. Och jag fick faktiskt inviga blasen. Just det. Ja. Det var kul. Ja, det var jävligt kul. Jag fick skjuta ett rådjur. Så det var nice. Yes då, har du jagat något eller? Jag har jagat en hel del. Ja. Du var ju på någon väldigt fin älgjakt. Ja, eller fin och fin, men ja, den var fin. Ja, den lyckad. Väldigt lyckad jakt. Mm. Eller vi har ju kört då 3 jakter nu med Norma. Mm. Och det har gått väldigt bra. Vi ska väl säga då också att du är ambassadör av... Mm. Ambassadör för Norma. Av Norma tänkte jag säga. Jävla adligt det lät. Av Norma. Ja, jag fattar. Och där går, fixar vi hundföreriet och det. Ja. Och det har ju gått superbra. Vi har haft 6 jaktdagar. Mm. Det är vid 3 tillfällen, 2 jaktdagar. Så vi har faktiskt lyckats 18 älgar på 6. Det är fan bra jobbat. 6 dagar, så det har gått superbra. Mm. Och det är ju otroligt med eld där uppe. Fast det är mycket varg. Liksom. Ja. Sveriges största vargrevir. Mm. Mycket ko och kalv. Mm. Jättekul att se att det ändå så funkar. Men har förvaltningen funkat där? Eller, så, eller är det ojagade marker sen tidigare? Eller vad är liksom... Nej, vi jagar ju där varje år. Ah, okay. Men det är, så det är en bra förvaltning kan man säga? Och
Jätteroligt. Hur många är ni som jagar då? Typ? Där, det är väldigt mycket gäster som kommer från hela världen då. Och, vad kan det vara? Kan det vara 20 skyttar någonting? Mm. Sen är vi 7 hundförare. Mm. Som varvar och släpper på nya hundar. När det är, vi har ju ganska långa hundar så de går ju ur ganska snabbt. Mm. Om de får tag och det skenar. Mm. Så då släpper vi på nytt. Det funkar jättebra och jäkligt roligt. Mm. Och sen fick jag förmånen att skjuta en fin tjur. Mm. Det var det var väldigt det var ingen liten. Grattis. Nej, det var en stor. Det var stor. Ja. Det var väldigt, själva händelsen var ju väldigt rolig för jag och Peter sitter i bilen. Peter Ekstrand och jag sitter i bilen och sitter och babblar så säger vi såg en halt tjur. Förmodligen stångskada eller någonting vid brönsten. Okej. Och då hade vi en hund som gick bakom den där och jättefint gångstång. Och så säger Peter, ja, du tar kullen här, jag tar nästa kulle. Så den borde ju komma här. Mm. Absolut, så jag står där bakom ett träd och lite försiktigt jag hör. Så ser man hornen kommer ut och slyter. Jag tänkte, perfekt. Så kormen går rätt emot mig och sen börjar jag känna typ på 6 meter att nu börjar det bli nära, nu får du stanna. Jag kan inte skjuta för jag har hund bakom. Och sen är det som en liten saga. Den bara stannar, vrider upp sig, står stilla på 6 meter, full bredsida. Hunden går undan. Och så pang. Och då bara kastar den rätt emot mig. Så jag ställer mig bakom trät. Och tjuren springer in i trät så jag får hornen liksom. Jag bara trär, jag hör hela trät. Och sen så kastar den upp och fick jag på en smäll till. Det är toft man blir så här. Nej. Men efter att vad hände liksom? Så låg den där stora tjuren och jäkligt rolig händelse. Ja. Jag tänkte tack och lov att det där lilla trädet var. Ja. Annars hade jag fått. Det är några kilo som kommer. Ja, herregud, de var jättestor kroppen också. Så det var jäkligt roligt. Ja, roligt. Det gäller ju verkligen att inte bli handlingsförlamad med det. Alltså så här, vissa reagerar ju så när det blir när någonting sker så här plötsligt att man bara så här. Ja. Handlingsförlamad. Ja. Det gäller ju verkligen att ha att det lägger sig rätt här uppe. Just att ta ett till skott och allt vad det nu kan vara för någonting istället för att bara paralyserat stå där. Som väst sa också att när man repeterar och sen då är det läge och den kommer och så ska jag repetera och så fastnar. Nej. Inte nu. Pang, så. Det blir lätt stressigt då. Ja, det blir stressigt. Ja. Men det gick jättebra. Du berätta lite om Norma då. Hur hamnade du hos Norma? Förutom att du tjatar dig till det. Jag började och bad i många år. Det var en ren slump att hamna på deras jakter. Och sen har jag jobbat mer och mer med dem. Mm. Och nu har vi jättebra samarbete. Mm. Framförallt med Amatec Sweden. Just det. Det gamla Ruag som heter förut. Mm. Och Norma. Och det är jäkligt roligt. Ja. Nu gör jag och Peter massor med film. Mm. Har gjort film tidigare. Peter med. Så nu har vi slagit ihop och kör filmer. Men släpper ni det under Normas namn då? Så att nej. Säga? Nej. Under Amatec. Ja, under Amatec. Ja. Mm. Men det är inte, det är liksom inte en ny YouTube-kanal som ni har dragit igång. Så att säga. För du har ju också kört, du körde ju förut Bra jakt med Kalle. Ja, precis. Okej. Jag fattar. Mm. Så det är roligt. Och då kommer alla ambassadörer runt omkring så är ju med då. Mm. Nathalie och Malin. Just det. Och Robban. Kommer ju släppa massor med roliga filmer. Mm. Vi har faktiskt jättemycket material som kommer ut. Mm. Så nu kommer någon mufflonfilm ut. Okej. Okay. Det är drömvilt. Det är drömvilt. Ja, du har mycket drömvilt alltså. Ja, fast i Sverige menar jag. Hör det. Okay. Och ekorre. Och de är vackra. Ja, och ekorre, ja. Men det är för att jag vill äta dem. Mufflon vill jag bara ha på väggen. Nej, men, ett bra bokmontage. Ja, exakt. Nej, men så är det. Ja, men kul. Jag gillar att göra film. Ja, det var det jag skulle fråga. Har du saknat att göra film? Ja, det har jag faktiskt. Jag tycker det är jäkligt roligt att göra film. Jag trodde inte att jag skulle tycka att det var så kul som det är. Men det blir nog helt annat. Ja. När man ens är ute och jagar och filmar och så få ihop det där till en film. Alltså man kan ju ha en jaktdag och så få ihop en hel film utav det. Det är jäkligt roligt. Mm. Nej, men det är ju kul och det ger ju en annan liksom
dimension på något sätt till sin egna jakt också. Och man vet ju att också att, att jaktfilm i Sverige är ju ganska stort. Det är liksom du kan i stort sett släppa en amatörfilm och du kan få så här 10, 12, 15 000 visningar på YouTube ungefär. Så att det finns ju ett behov liksom. Oh ja, och det är jättemånga som tittar och hör av sig och det är jäkligt roligt faktiskt. Tycker jag. Mm. Jo, men det är ju det. Saga då som du har träffat tidigare. Ja. En fantastisk hund faktiskt med en märklig egenskap. Ja. Med en märklig egenskap. Ja, men jag har ju pratat om det här i podden förut. Har jag för mig? Jo, det tror jag. Vi var ju på en jakt förra året. En drevjakt. Och då gick ju Mattias som hundförare. Och så släppte du ju Saga och då jagade vi Kron, har för mig. Och Saga, jag kommer inte ihåg om hon drev eller, men hon var ute på sök i alla fall. Och gjorde ett superbra jobb. Kommer förbi mitt pass. Går runt tornet typ för att känna av vilket håll vinden blåser ifrån. Går upp i vind och så sätter hon sig och skiter typ 2 meter från mitt pass. Rakt i liksom... Ja, det var ju... Ja, har det blivit på hunden? Ja, jag tror att ni hade ett snack där innan. Ja, du, pass 22 Rickard sitter, ja, exakt, Rickard sitter på 22an. Där vill vi ha en klubba liksom. Så att, ja, skitsamma. Men det var jävligt kul. Fan, vi pratade ju här i... Jag ska inte försöka ens att droppa någon dag. För ni hör ju... Vi har i alla fall pratat i närtid om det här med pejlar. Var det igår, eller? Det var... Det är 4 veckor sedan. Nej, men det var lördags, va? Jag kommer inte ihåg. Igår. Ja, det var typ igår. Kanske. Men det är... jag upplever ett sånt enormt problem med pejlarna just nu. Och Garmin och... WeHunt är inte kompatibla längre på något sätt. Eller de är ju det, men de har ändrat någonting. Det var inte lika enkelt som bara förra säsongen. För då upplevde jag att så här, det räckte med att någon hade en kompatibel telefon typ. Så såg man alla hundar på WeHunt. Så här. Men nu, jag vet inte fan vad som har hänt alltså. Det blir väl stökigt framförallt om man, som vi då, vårat hundförare. Vi har ju tracker allihopa. Ja. Nu har vi ändå så lyckats. Mm. Och få ihop allting. Men man måste ju vara väldigt insatt i hur det fungerar. Så vi har ju haft en kollega som har jaktbutiken i Södertälje. Ja, just det. Jaktdykare. Så han har ju sett att vi har ju haft han på telefon som en liten skolklass. Tryck där. Tryck på tassen. En egen support. Ja. Och det är ju väldigt bra. Ja, verkligen. Men det är likadant med Garmin när man kör med Alfa 100 då som... Jag har ju 2 pejlar på mina när jag släpper. Jag har en GSM-pejl. I dagsläget är det WeHunt-pucken. Den stora. Och sen så har jag ju Garmin-pejlen. Och då har jag ju en, vad det nu heter, Alfa 100 och sen heter det T5 Mini tror jag. Halsbandet heter. Men det är också så här, efter typ 400 meter bara frågetecken. Tappar ju kontakt direkt liksom. Så upplevde jag inte att det var förra året. Nej. Så jag vet inte vad som har hänt. Om det är någon, fan, har Ryssland skjutit ner någon jävla satellit eller vad är problemet? Ja, men de pratar mycket om det här med tågnätet och det ska göras om allting. Ja. Och jag vet inte om det är det som spökar. För jag upplever också att man tappar väldigt snabbt nu. Och det är jäkligt jobbigt. Ja. Framförallt hemma hos mig där vi jagar, vi har ju ganska mycket varg. Och det är jätteoroligt vad det är med frågetecken. Nej, man har ingen aning. Nej. Men sen också sådär, jag kollade lite på, nu kör jag mycket med WeHunt så det blir mycket WeHunt-prat här nu, men jag kollade på WeHunts hemsida hur man ska göra om du inte har en Garmin-klocka och du ska liksom länka via telefonen. Då måste du liksom, för det första ska du ha en telefon som har den här ATN Plus-funktion. Och jag då som har en Samsung S21, eller vad fan den heter, en ganska ny telefon, där har de tagit bort den funktionen. Det innebär att jag måste köpa en USB-sticka ifrån Garmin. Som är en sån här... Alltså den enda stickan... Det enda den gör, den stickan, det är att den förser telefonen med den funktionen. Sen måste jag ha en kabel ifrån telefonen till den här stickan. För att telefonen ska få... Alltså är du med? Ja. Då ska jag gå runt med telefonen och någon liten så här dingelidong-grej. För att liksom... Ja. Och det blir stökigt. Ja, det är helt galet liksom. Jag fattar inte. För idag är det ju mycket. Man står med telefon och det är Garmin-pejl och det är tracker och det är ju ultrakom och allt vad man alla har.
Det är mycket att hålla koll på. Ja, visst. Vad körde ni för pale väst? Du sa så här, vi kollade, jag kollade passet på... Var det tracker? Mm. Ja. Vad du som passskytt, vad tycker du om den? Ja, okej, okay, bra. Jag har ingen annan erfarenhet. Så att, nej, men du brukar väl köra med WeHunt? När vi jagar kör ja, vi men jag, då har jag ingen koll på hundarna. Nej, ja, nej, men jag nej. Menar som passskytt så att säga. Så märker du någon skillnad liksom? Nej. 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 Vi körde WeHunt till lördag så vi hade alla tre hundarna inne på den. Ja, då är frågan om hur ni gjorde då? Inte en jävla. Nej. Nej, jag tror faktiskt att det är Niklas som har någonting. Alltså han tror jag skannade in alla hundarna ja, för att precis. Sen dela in, exakt. Alltså få in dem i WeHunt. Mm. För normalt sett när vi jagar med bara Erik till exempel med Koppom, då har vi aldrig sett honom. Nej. Utan det är när Niklas är med också som vi brukar få in hundarna. Mm. Så det är någonting han har. Men det blir så mycket roligare också när alla ser hundarna, även som passkyttarna får vara med och se. Liksom. Ja, absolut. Sen har vi har också pratat om faran med det. Ja. Att det är lätt att liksom fastna i den där telefonen också. Men absolut i att kolla... Till exempel, är det läge att gå ner och kissa nu kanske? Så kan man ju titta då. Ja, det är inte en jävlig närheten. Nej, men brådstickar ni. Men visst är det kul att följa dem också. Framförallt när det inte är i närheten av en själv. Mm. Men man hör och ser att det går liksom mot någon annan. Mm. Så. Mm. Ser kommande helg ut då? Väst? Blir någon jakt? Nej. Nej, det blir inte. Ingen alls? Nej. Så jävla bitter alltså. Men jag har ju ska göra korv. Ja. Ja, jo, det blir trevligt. Men helgen blir ju bara barn. Mm. Du ville att jag skulle komma över och äta middag hos dig. Ja. Och du bara, nej, jag ska inte jaga. Så jävla löjlig. Rub it in. Ja. Löjliga. Ja, precis. Exakt. Ja, nej, det blir ingen jakt. Nej, men det blir kvalitetstid med humle och dumle. Japp, terroristerna. Mm. Mm. Det blir kul. Ja. De är fan farligare än Al-Qaida. Skrik alltså. Och panik kallade jag mina barn när de var små. Okej, okay. Ja men vilken då? Alltså just nu är det vila för oss. Mm-hmm. I helgen nu? Ja. Typ två helger framåt. Det är sant. Jag vet inte riktigt varför men vi sa att det kanske kan vara bra att vila marken också. Men det finns väl andra jakter du kan åka på? Okej. Ja, var då? Ja, men om jag bjuder in dig då? Kan du följa med då? Det beror ju på vilken dag det är det och med hur lång framförhållning och så vidare. Jag är ju annars känd för att ha bra framförhållning. Absolut. Oh, ja. Verkligen. Tja, kan du åka med idag klockan tre eller? Okej, men jag ska kolla. Jag kollar. Imorgon. Vad är det för dag imorgon? Tisdag. Ja. Var det torsdag eller? Nej, det är väl tisdag. Är du säker? Efter måndag. Vad är det för dag idag? Måndag. Ja. Bra. Nej, men sen blir det väl troligtvis dubbla där om vi får till det den 25 som vi har pratat lite löst om. 25 november. Ja, just det. Då ska vi jaga. Oj, jävla vad vi ska jaga då. Så noll koll. Jo, men vi ska jaga då. Då ska vi ha den här poddjakten. Var inte det då? Jo, och sen jagar jag den 26 också. Då är det... Vad är det då? Nej, men då är det nästa datum vi har bokat på. Jag tänkte vad fan nu då? Det här är liksom schemat i min telefon om ni inte ser det. Du bara svajtar. Nej, men just det, 25 där. Då ska vi faktiskt ha en jakt. Du har rätt i det. Vi ska ha en poddjakt. Mm. Tillsammans med... Nu vet jag om jag ska droppa det här. Nej. Jag vet inte. Det är väl inte superofficiellt? Nej, det är en cliffhanger till nästa vecka. Men vi kommer väl förhoppningsvis att tävla ut en plats. Mm. Sen har vi en lyssnare som vi ska ta med. Som går utöver tävlingen. Okay. Som ska få vara med på grund av andra anledningar. Ja, okay. På grund av eller tack vare? Ja, tack vare andra anledningar eller vad jag ska säga. Han förtjänar att vara med i alla fall utan att behöva tävla. All right. Så det blir kul. Mattias då? Ja, det blir mot Värmland. Mm. Lördag. Normas. Värmland. Normajakt igen. Ja. Okej. Okay. Personaljakt. Så det ser jag fram emot. Ja. Kul. Ja, det är ju... Men går du bara som hundförare på dem? Ja. Ja. Det är bara det man vill. Ja. Exakt. Nej, men det är så fina marker och det är riktigt stor skog att få gå där och släppa gråhund. Ja, fan vad roligt. Höra lite. När
Skulle jag följa med på den jakten? Var det så? Var det? Eller var det den jag skulle? Jag vet du kan inte, du ska vila helgen. Jag fick ingen inbjudan alldeles nyss till den här poddjakten. Jo då, det kommer. Det var ju inte officiellt än, sa jag. Ja, nej, så är det. Ja, precis. Jag ska väl också jaga. Jag ska nog jaga både fredag, lördag och söndag. Tror jag. På fredag blir det nog bara en liten... Lyssnar du nu, West? Nej, jag stänger av. På fredag blir det lite mysjakt bara. Och släppa taxen, tror jag. Och sen lördag, söndag blir det gräsö. Kombijakt. Så det blir småviltsjakt för min del då. Mm. Och du hade kunnat få dig en fantastisk måltid hemma hos mig. Mm. Och du bara nej. Nej, men jag ska tänka på det. Faktiskt, på riktigt. Du vet vad det betyder, va? Eller hur, Vickan? Ja. Han säger att han ska tänka på det. Betyder nej. Ja, exakt. Men gräsö, är det med... Nej. Med... Brukar inte det vara med någon så här jakt? Svenska Jägareförbundet, jo. JAQT. Nej. Nej. Ja, de har varit där, men det här är ingen JAQT-jakt. Nej. Utan det är en Svenska Jägareförbundets jakt. All right. Är det för personalen då? Nej, nej, utan det, de säljer ju. Okay, de säljer platser där. Och de riktar sig ju mot nyutexade unga jägare och sådär. Sen så brukar det vara så att det brukar alltid finnas platser över. Så att, men jag vet faktiskt inte hur bokningssystemet ser ut i år, så jag kan inte promota det på något sätt. Men jag tror att om man söker på Google på typ gräs och jaktgård, så får man upp någon sida. Men det är väl jaktgård.se eller något? Ja, är det det fortfarande? Jag tror det. De finns på Instagram i alla fall. Ja. Och är det så att man skulle vilja boka och inte vet hur man ska göra, så kan man ju höra av sig till mig. Sen finns ju Google. Jag sa ju det precis. Sa du det? Kan googla på gräs. Du lyssnar aldrig på vad jag säger. Alltså. Nej. Yeah, goes two ways. Ledsen alltså. Fan, ledsen jag blir. Ser du ledsen? Lyssnar du på mig eller? Ja, hela tiden. Ja, precis. Så när pratade vi med varandra? Igår. Eller alltså, vi har ju pratat idag också. Vi pratar ju varje dag. Så att... Pratade vi igår? Ja, det gjorde vi väl. Fan, ja, just det. Kolla min samtalslista under bordet. Nej, men vill man komma dit så kan man ju höra av sig. Så kan vi kolla om det finns någon plats. Jaha, hörni mina vänner. Har vi pratat klart? Eller det har vi aldrig. Nej, det har vi inte. Har ni tänkt på hur mycket avsnitt vi släpper varje år? På riktigt alltså. Det är sjukt. Det är rätt många. Det är någon form av glitch i huvudet. Och ändå finns det någonting att prata om. Jag vet, det är helt jävla otroligt. Men det är ju jakten, eller hur? Det är jakten. Ja, men när det gäller jakt, man kan ju sitta och prata hur länge som helst egentligen om olika... Ja, så är det ju. Alltså det är så jävla stort. Du kan prata om vad som helst. Mm. Faktiskt. Ja, verkligen. Faktiskt. Men nu ska vi lyssna på ett outro. Okej. Okay. Kul att ni kom. Ja, detsamma. Tack till gästen. Ja, tack för Mattias. Att du kom. Vi hörs. Hej då. Hej då. Jaktstugan podcast presenteras av jaktvildmark.se, Latitude 65 och iCross.